6 maj 1970 på San Siro stadion i Milano. Jag gjorde avgörande mål i European Cup-finalen. Mitt namn är Ove Kindvall. 50 jaar na de Europa Cup 1-winst van Feyenoord herleeft Ove Kindvall, een levende clublegende, zijn allermooiste voetbalavond. De wedstrijd tegen Celtic op 6 mei 1970. Ja, vi i Feyenoord var inte favoriter i den här matchen. Celtic var ett större lag som hade vunnit tidigare. Men vi var fullt inställda på i laget att vinna den här finalen. Det betydde väldigt mycket för oss. Tommy Gemmell, die eerder al trefzeker was in de gewonnen finale van Celtic in 1967, schiet de Schotten in de eerste helft op voorsprong. Free-kick, det var det naturligtvis. Det var frispark. Strax utanför straffområdet. Men det tokiga var att domaren ställde upp vår mur på 9 meter, men stod själv bakom muren. Och sen skjuter Celtic och bollen går igenom muren, träffar nästan domaren och går i mål. Och det var naturligtvis en chock för oss i laget. Maar Feyenoord, dat van meet af aan indruk maakt, scoort 4 minuten later de gelijkmaker via aanvoerder Rinus Israël. De wedstrijd komt uiteindelijk in de verlenging terecht. Och själv kände jag att nu kommer chansen när som helst, för att jag tyckte att mina motståndare började bli lite trötta. Kindvalls uithoudingsvermogen blijkt uiteindelijk een doorslaggevende factor. Met nog maar 3 minuten aan verlenging op de klok bijt hij zich vast in een splijtende vrije trap van Israël en zorgt voor zijn moment van eeuwige glorie. Så han slog frisparken och då var jag redan på väg förbi mittförsvaret i Celtic. Och min bevakare, han snubblade och tog upp handen. Så det var egentligen straffspark. Men jag fortsatte ett par meter till och fick ner bollen på bröstet och såg målvakten komma ut. Så jag var tvungen att lobba den över målvakten helt enkelt. Det blev helt tyst på något vis och mina lagkamrater kom och mer eller mindre bar mig till mittcirkeln. Det var fantastiskt att höra, men det tog några sekunder innan jag hörde all vrål igen. Så det var naturligtvis en känsla av nu är det gjort, nu är vi Europamästare. Det känns underbart att tänka så direkt efter slutspelet. För bättre saker att vinna än Europacupen för nästa lag. Eller vinna Champions League som det numera heter. Det är naturligtvis det största du kan vara med om som spelare. Bedankt voor het kijken naar deze video. Klik hier om te abonneren en klik hier om andere video's te zien.